Grattis! Du har fått ett bidrag från Svenska Kulturfondens Hallå-program. Roligt att du vill vara med och jobba för ett levande tvåspråkigt Finland. Inom Hallå-programmet delar vi ut totalt 6 miljoner euro till både stora och små aktörer inom utbildning och forskning, konst, musik, teater, sjukvård, idrott och integrationsverksamhet. Vi på Kulturfonden vill att du ska skapa ett så framgångsrikt projekt som möjligt. Vi kommer att hjälpa dig i det här filmklippet med hantering och utvärdering av ett projekt. Du kommer också att ha en metod för utvärdering som du kan använda under hela din projekttid. Hanketoimijoille vähän vinkkejä vaikuttavuuteen. Yksi tosi hyvä työkalu, mitä me ollaan käytetty paljon, on tämmöinen kuin panos-tuotos-vaikutus-vaikuttavuusketju, jonka avulla vähän tarkastellaan sitä, että miten hyvin ikään kuin niistä panoksista, joita hankkeelle laitetaan, niin minkälaisia tuotoksia niistä syntyy ja pitkässä juoksussa sitten vaikutuksia ja vaikuttavuuttakin. Että tämä on semmoinen, mitä mun mielestä kaikkien hankkeiden kannattaisi tarkastella aina aika ajoin. Toinen, mitä mä itse fanitan, on iso fani kokeilukulttuurissa ja toivon, että hanketoimijat pystyy tekemään paljon toimintaa ja pieniä kokeiluja. Että niiden vaikuttavuus on testattu ja todettu hyväksi. Kyllä. Ja kolmantena asiana, kaiken sen arjen keskellä pitää muistaa pysähtyä, katsoa sitä, että mitä on opittu niiden kokeilujen kautta ja tekemisen aikana, että pystytään hyödyntämään se. Neljänneksi, se kaikki tekeminen pitää tehdä itse näkyväksi, koska kukaan muu ei sitä hankkeen puolesta tee. Ja ihan viidentenä asiana, kaikki tämä vaikuttavuus ja vaikutusten kuvaaminen, myös siihen kaikkien hankkeiden kannattaa itse luoda ne mittarit, millä sen todentaa ja osoittaa todeksi. Sitäkään ei kukaan muu tee sun puolesta. Siinä olisi meidän vinkit, tipsit hanketoimijoille. Jag ska berätta om en metod för utvärdering som kallas 3x3. Det innebär att man har karta, kompass och kalender med sig under hela projekttiden. Vad är då en metod för projektutvärdering och varför behöver man den? Jo, för att hållas på rätt kurs under hela projektets gång. Då har du dina samarbetspartner med, ni jobbar för samma vision och ni når era mål bättre. Den här metoden består av tre delar. Det är start, det är i mitten och det är när ni är färdiga på slutet. Alltså start, mitten och slut. Och varje del består i sin tur av tre delar. Och de delarna är planering, verkstad och genomförande. Och om du följer den här metoden och gör de här tre stegen i början av projektet, i mitten av projektet och i slutet av projektet, så kommer du att hinna åtgärda saker som inte fungerar under projektets gång. Du kommer att hinna få med alla samarbetspartner. Du kommer att hinna få styrgruppen med. Du kommer att märka vad du behöver ändra under projektets gång för att allt ska fungera smidigt. Ett projekt är ju alltid att testa någonting nytt. Och den här metoden hjälper er att testa det inom trygga ramar. I startskedet får ni koll på den gemensamma visionen. Ni bestämmer er vilka verktyg ni använder, vilka arbetssätt. Och ni hinner kolla att alla är med i den interna kommunikationen. I skede 2 är det en bedömning av läge till Anne Katsaus. Där man ser, går vi åt rätt håll? Är det någonting vi redan har uppnått? Om ni redan har uppnått vissa mål kanske ni kan lämna de åtgärderna och koncentrera er på din mål som inte ännu är uppnådda. Och när ni är framme, när projektet är slut, så utvärderar ni resultaten. Använder ni metoden 3x3 så har ni stor chans att lyckas med era projekt. För ett lyckat projekt så tycker jag att först och främst är det jätteviktigt att man har en vision. Att man vet vart det är man vill komma. Och det kommer inte att hända kanske under projekttiden, men att det sker kanske efteråt. Men man måste ha en vision, det tycker jag är viktigt. Sen efter det så funderar man mera på de här målen, att vad är de där specifika målen som man vill uppnå genom det här projektet. Och med de där målen så är det viktigt att man tänker igenom dem ordentligt, att de är faktiskt då specifika för det här projektet. De är sådana som är väl förankrade hos alla som är med i projektet så att man inte behöver börja diskutera dem sen senare. De ska hemskt gärna vara mätbara, det förenklar det. Att det är lätt att veta, har man uppnått ett mål eller har man inte uppnått ett mål. De ska inte vara allt för lätta att uppnå, så en viss ambitionsnivå ska man ha, men de ska absolut inte vara omöjliga heller, för då tappar man lätt motivationen.
sen när man har de här målen på plats, sen börjar man att fundera på innehållet, på arbetspaketerna. Man brukar tala om att stycka upp elefanten, så man då gör mindre delar av det och tänker på att vad sker i de olika delarna, vilka resurser behöver ja vilka personer ska vara med, hur den budget kräver det här. Och på det sättet så får man så det där projektet i en mer hanterbar helhet. Med tidtabeller, med resurser, med budget. Allt det här som är jätteviktigt för ett projekt, det måste man planera. Sen är det där teamet också absolut avgörande. Att man strävar efter att man har rätta resurser på rätt plats. Helst folk som kan lite olika saker så de kan komplettera varandra. Och sen måste man inte ha alla kompetenser in-house heller, utan man kan tänka på att vem annan kan det här. Kan vi köpa in den här tjänsten av någon annan? Eller genom att samarbeta med andra så kan vi få den här kompetensen. Det är jätteviktigt. Sen är det för projektledaren förstås då A och O att kunna hålla det här teamet motiverat och engagerat genom det här projektet. Och där kommer det här kommunikationen in. Kommunikation är jätteviktigt. Det måste planeras i ett projekt. Man måste hela tiden se till att man kommunicerar till alla intressenter i projektet. Det är finansiärer, det är alla yttre intressenter som finns, inte bara de som jobbar i projektet. Och för det behöver man alltså en plan, och jag tycker att man kan inte kommunicera för mycket helt enkelt. Sen behöver man ju vissa verktyg också för att kunna köra det här projektet, och där brukar jag köra med sådana här checklistor och Excel och sånt, men det finns en uppsjö av dem. Det gäller att hitta rätt verktyg som passar en själv. Huvudsaken är att man hela tiden följer upp vad som händer i projektet och kollar att man är on track. Man ska ha en plan alltså, det är A och O, men man ska inte vara rädd för att avvika ifall man märker att den inte fungerar, den där planen. Och därför måste man hela tiden revidera och ta lärdom av saker som man gör, testa olika saker, göra dem på ett annat sätt. Om man gör så här så tror jag att utkomsten kommer att vara jättebra, om man får ett lyckat projekt och hoppeligen kommer man lite närmare sin vision. Tack!